Vi byter ämne och pratar lite om klimatet. IPCCs klimatrapport mm. kommer nu. Och det, det är i princip samma budskap som alltid. Det, det går åt pipan. Ska vi klara 15 målet? då måste vi gasa på rejält annars mm. så försvinner det och vi har inte riktigt fattat. Precis. Johan Men... Rockström, god morgon. god morgon. Är det ett pedagogiskt problem att vi har hört ungefär samma sak under en lång tid? Nej, det tycker jag inte. Tänk på pandemin där vi varje dag klockan 14.00 hade en presskonferens som påminner oss om utmaningen. Jag tror det är otroligt viktigt att vetenskapen hela tiden kartlägger kunskapsläget, får fram alla fakta och hela tiden visar vart vi befinner oss. Och nu är vi FNs vetenskapliga klimatpanel helt kristallklar som den inte har varit tidigare att vi håller på att förlora 15 gränsen. och de två tidigare rapporterna visar att det här är ju inte en framförhandlad siffra. Det här är ju en verklig planetär gräns. Gå över en en och halv grad och vi riskerar att drabba miljarder människor som kommer att ha svårt med livsmedelsproduktion, mm. med värmeböljor, med vattenbrist. Så att det här är riktigt allvarligt. Och den här senaste rapporten ger oss ju bara en 50-procentig chans att hålla en halv grad även om vi kan nå noll utsläpp på bara 28 år. Alltså att vi ska minska utsläppen med 7-10 per år. Men de... så man, man kartlägger väldigt tydligt vad det är som krävs. Men ändå Johan, de, de reaktioner som du hoppas på av de här typen av rapporter, de uteblir ju ofta. Ja, så här är det, ju. de uteblir ju i meningen att vi ser inte verkstad ännu. Mm. Men lyckligtvis, åtminstone ett steg i ju taget, att de uteblir ju inte i termer av de, de politiska löftena och att näringslivet kliver fram och säger att vi ska röra oss i den här riktningen. Och det är den här rapporten slår fast som vi inte har sett tidigare är också att vindkraft, sol och batteriteknik har blivit 85 billigare och konkurrerar idag faktiskt helt utan subventioner ut olja, kol och naturgas. Så att, inte nog med att vi har en, en potentiellt katastrofal risk, som helt riktigt vi, vi informerar om den gång på gång på gång, men samtidigt har vi nu också en helt ny eh, evidensbas som säger att lösningarna finns, de är skalbara och de lönar sig. Mm. Och igår la ju regeringen fram nya förslag för att snabbt kunna bygga ut vindkraften. Vi kan lyssna på vad, energi, eller vad miljö och klimatminister Annika Strandhäll sa. Det är nu viktigt att stärka Sverige genom att snabbare bryta beroendet av fossila bränslen bygga ut vår energiproduktion och ställa om vår industri. Svenska folket ska inte vara beroende av länder som Ryssland för att köra bil och värma sina hem. Det vi ser nu är hur Rysslands krig i Ukraina ökar behovet av en snabb klimat och energiomställning. Man vill nu att kommuner som ju har vetorätt på om de ska bygga ut med vindkraftverk eller ska lockas till att göra det. Om vi ser till den svenska politiken, tror du att det här kommer kunna vara genomförbart? Jag tror att det här steget som regeringen nu tar är helt avgörande, att man kan behålla vetorätten men samtidigt påskynda hela tillståndsprocessen. Vi har i storleksordningen 5000 vindkraftsverk i Sverige. Vi måste antagligen dubbla det för att kunna riktigt nå upp till den förnybara elektricitet som, som Sverige behöver om bara 10-20 år. Vindkraft är antagligen, eller med stor sannolikhet eller till och med med säkerhet en av de snabbaste och viktigaste stegen för att öka el tillgången i Sverige. Så att jag tror att havsbaserad vindkraft framför allt måste ju öppnas upp mycket snabbare i Sverige och sen de landbaserade vindkraftsutbyggnaden har ju stora utmaningar lokalt där man måste ta hänsyn till renäringen, till fjällmiljön till biologisk mångfald, till ekosystem på land. Vi har, Sverige har ju kommit i fatt Danmark med en väldigt snabb ökning mm. av vindkraften och har ju därför större utmaningar med täthet av vindkraft. Havsbaserad vindkraft tror jag är vilka, vägen framåt. Vilka risker ser du att vi inte hamnar där? Alltså vad är det som gör att produktionen stoppas? Problem ja, alltså, som måste undvikas. Alltså, det största problemet idag är ju att den bromsas helt åtta av tio planerade i stoppas idag på grund av att det, det, det blir helt enkelt lokal politiskt motstånd. Jag tror att man måste ha mycket tidigare täta samtal mellan alla aktörer så att man kan eh, liksom komma mot en, en strategisk planering. Där jag tror att vi alla måste vara överens om att vi vill ha en, en modern välfärdsstat Sverige som är hållbar. Och Då måste vi också acceptera att vi, vi behöver mer sol, vind, biomassa, vatten i mm. viss mån kärnkraft också för att förklara den här omställningen. Du, den här rapporten nu, IPCC, den, den har fått lite kritik och den kritiken består i att man är lite väl optimistisk när det gäller tekniska landvinningar. Men, men du brukar vara ganska optimistisk när det gäller tekniska landvinningar. Fånga in koldioxiden är vi inne på nu. Ja, exempelvis. Mm. Men det men jag, andra är, jag är definitivt teknikoptimist i meningen allt det vi talade om tidigare om, om förnybar energiteknologi. Vi går ju in i en vätgasrevolution som kan vara det sätt vi kan lagra överskottsel från vindkraft. Vi har otroligt många spännande teknologier som, som utvecklas väldigt snabbt. När det gäller... Koldioxidupptag, alltså teknologier för att plocka upp koldioxid i atmosfären... så finns det även där teknologier. Vi, alltså, vi kan ju redan idag plocka upp eh, miljoner ton koldioxid per år men det är bara på liten lite pilotskala. <clears throat> Och vad IPCC gör, som, som jag håller med om är för optimistiskt, det är att man antar att vi ska gå från några få miljoner ton till 10 till miljarder ton per år, vilket motsvarar ungefär 25 procent av de globala utsläppen, eller ungefär vad haven tar upp idag det är att knuffa ansvaret på nästa generation i för stor utsträckning. Och risken är ju förstås att när man lägger in den typen av otroligt optimistiska antaganden om teknologi att man då kan luta sig tillbaka och säga att ja, men då kan vi gå långsammare när det utsläppsminskningar. Och det går inte. Vi måste både bli fossilfria och växla upp koldioxidupptag, alltså teknologi för mm. upptag av koldioxid. Mm. Och är det precis det som du tycker att de svenska partierna gör idag? Eller är det fortfarande att man skjuter problemet på framtida generationer? Alltså in, svenska politiker gör det nog inte medvetet, men indirekt gör de faktiskt det av följande skäl. Vi har ju ett riksdagsbeslut om att vi ska vara netto noll till 2045 och tillåta 15 procent av utsläppsminskningar utomlands. Det här beslutet togs för två IPCC-rapporter sen. Det är alltså utdaterat vetenskapligt. Om man skulle uppdatera Sveriges beslut idag med sjätte rapporten som kom i förrgår, då skulle vi behöva vara vid noll långt före 2040 till 100 procent och börja investera, inte bara stora stora investeringar i infrastruktur för elektrifiering och kollektivtrafik, men också i koldioxidlagring. Så att vi har liksom en, en kan man säga att vi går inte i takt med vetenskapen ens i den svenska politiken. Så på det sättet knuffar vi ansvaret in i framtiden. Mm. Du, den här boken har du alldeles nyligen släppt, Jorden, vår planets historia och framtid. För vem har du skrivit den? Ja, den här är skriven för alla, men den är ju framförallt skriven för att vi... Alltså, målbilden är beslutsfattare, företagsledare men vi hoppas ju att den ska kunna vara också en, en lärobok i skolor, utnyttjas av lärare. Vi försöker där göra hela berättelsen, 4,5 miljarder miljard år sedan fram till idag, hur vi håller på att knuffa planeten ur sitt stabilitetsläge men att det inte är kört, för att vi har så mycket att vinna på att nu transformera oss tillbaka till ett säkert manöverutrymme på jorden. Så Boken försöker att ge... Det som en action thriller från att vi håller på att sabba planeten till att vi räddar den. Hoppas det att det blir ett koncentrat. lyckligt slut. bara. Det blir ett lyckligt <laughs> slut, absolut. Det kan jag Tack.